Här kommer Stina Nilsson. Ja. På en skala 1-10, hur bra mår du just nu? Ja, men jag mår ganska bra. Det är fint väder och lite skidor. Fint väder? Är inte det vi syftar på? Nej, men det kändes jättekul att åka och det kändes väldigt bra. Och jag är väldigt nöjd över de taktiska beslut jag gjorde. Att jag valde att gå fram där sista backen för att liksom slippa krångla med stavar och skidor. Det var väldigt bra taktiskt drag, så att det var superkul. Men du, nu leder du hela touren efter det här och vann distanslopp här. Det känns som att du är helt ohejdbar just nu. Ja, men det känns väl. Det har gått bra i sommar liksom, och har en bra grund att stå på. Då kan det gå väldigt bra när jag väl har mina toppar liksom. Så att det är superkul att man kan vara där uppe ibland. Är du i ditt livs form just nu? Skulle du säga det? Det vet man ju aldrig. Jag vet inte vad jag kommer vara i för form imorgon. Tänker faller ännu bättre. Jag tänkte hittills. Jag vet inte vad det är. Alltså, det går bra just nu kan man säga. Så det är kul. Hade du de här förhoppningarna redan innan loppet idag eller? Nej, men det hade jag inte. Eller jag försöker inte värdera så mycket vad jag tror kommer hända liksom. Utan jag vill bara hitta en bra känsla. Men jag ska säga att jag har första natten vi kom till Valmyster så drömde jag faktiskt en mardröm om den här etappen. Jag drömde att jag hade glömt att lägga mina skidor i depån. Så när jag kom dit så var de borta liksom. Så det var skönt att jag inte lyckades infria det. Jag såg några bilder på Instagram. Var det någon slags peelinguppladdning med masker och grejer här? Ja, det var rekreation för själen, tänkte vi. Det verkar ju funka alldeles utmärkt. Ja, men det är viktigt att hitta de där små glädjeämnena när vi är på tour så här, liksom har kul mellan tävlingarna. Så att det är viktigt. Du, jag blev lite överraskad över hur det här loppet gick till. Det brukar ju alltid vara ett par norska som drar iväg i full karriär från start. Det var lite annorlunda. Var du också lite oförberedd på att det skulle bli den här typen av lopp? Ja, men det var jag nog. Det brukar alltid vara super hårt redan från start. Så att men jag hade ingen plan på att jag skulle upp och dra, så jag följde min taktik och bara hittade min känsla liksom och min plats i loppet, så att passade mig ganska bra, så det var bra. Hur känns det att du nu är den jagade i det här fältet? Jo, men det känns väl hedrande. Lite ovanligt kanske? Ja, ingenting jag är van vid, så att, det blir kul. Kan du säga någonting om morgondagen? Jaktstart, du går ut först, det ska snöa hur mycket som helst. Hur tänker man då? Ja, men jag får stå fast vid att det är kul att det kommer snö. Europa behöver snö. Vi får se det. Se det som det. Ja, det är bra. Tack och lycka till. Tack.